Jag vet inte om det är lite serverlag. Det blir lite delay. FPSen är helt okej. Sen är du tyst. Gör du det? Är det bättre? Är det bättre? Ja, vi hör det inte nu, så nu är det bra. Va? Är det bättre nu? Ja, det är okej. Det är bara när du är tyst en längre tid så börjar du brusa. Jag ska byta dator. Okej. Nej, nu blir det den jävla inbyggda micken i läppet. Det går inte. Går inte så att jag tar på en gång. Är folk i rökåken? Nej. Han är på baksidan igen. Han är över mig. Han är över mig. Han sniper mig. Han spränger kåken, han spränger kåken, pass det. Eller var det du? Nej, det är en här inne. Ja, vad fick. Jävla pain inte på close range. Man flera kom. Buddy joined your channel. Hallå. Bra. Jag tänkte spela ett FIFA bara. Vad sitter du i soffan nu? Channel. Ja. Jag kommer in nu. Fan vad glider in på. Det är ganska logiskt. Hallå, hallå! Ja då? Ja, Jeppe 2 och Arla 2. Han är från Göteborg. Mil. Mil, vajs. Han är ju Götet, jag kan inte det då. Vill du köpa en ny dator? Nej. Hur går det med lägenheten, Jeppe? Nej. Det blev inget. Köpte någon inte? Jo. Köpte en fem. Har du flyttat? Ja, nej. Hur mycket fick du den för? Fem. Fem någon rest. Nej, ärligt. B. Ja, han nöjde sig med. Slapp på axeln. Ett hårt handslag. Bikan. Vad fick du den för, Jeppe? 600 000. Nej. Då hade jag nog gråtit. Varför? Det är value. Proffs. Ja, bostadspriserna är låga nu, Dino. 105 000. Nej, men ge för sig. 105 000, sa jag. 105? 305. Ja. 305, det hade varit drömmen. Nej, men det är den väl. Det är inte ett dugg, det är inte ett dugg, vad som säger. Nej, det är väl helt okej, kanske. Det är.
Nej, vad är det? Men inte där, ett skit. Vad varandra burit på innan det? 5 miljoner. Burit innan det. Give me chargjat man, give me chargjat. 300. Alla, båda två var invandrare eller typ så hade invandrare namn, jag vet inte om de var invandrare men. Du hade utländskt namn. Och så sålde de till svensken. Ja, oh, han borde ja, han hade ju... No, no! Han hade ju pressat den to... andra budget att lägga sig typ. Jag ska ju få den. Ja, det är inte. Why you do this? Han hade typ så här. För att andra snubben hade budat så här. Han visste inte om han var seriös typ eller inte. Och så sa han typ såhär, för budgivning höll på ganska länge. Så sa han typ såhär, ringde hon mig bara, alltså han säljaren hade typ pressat den andra budgivaren. Help, Spiment, help me. Buda mer, help me. Eller någonting, jag vet inte. Pressat honom? Ja, typ som att, ja men nu får du typ börja buda lite eller så får du ge dig, typ han hade bara gett sig. Nej. Jag glömde ju handla nu i klockan. Då sa hon det, och då beskrev hon det, men jag vet inte om det, att det kan ju vara något annat, jag vet inte. Ja, men Johan kanske bara budde lite i taget varje gång. Ja, han gjorde det, men det tog så jävla tid. Och han, säljaren var ju rädd för att jag skulle ge mig. Han ville typ att jag skulle ha den, du vet. Ja, men det är ju det, du vet. Han fördröjer ju bara tiden. Så att du ger dig. Ja, jag vet. Han är CP. Ja, men jag vet. Men jag säger bara att säljaren ville inte att han skulle göra det. Så han sa typ att han, då får jag köpa den liksom nu, direkt. Bara. Han var rädd för att jag skulle typ hitta en annan lägen att köpa den. Ja, han är smart för helvete, eller hon. Han. En, säger man om man tvekar. Hen. En. Om man aldrig säger. Jag gissar mig fram om det måste. Så han sa typ, alltså, han vill väl typ att jag ska köpa den liksom, känns som. Nej, men det jag var inte säkert kort. Jag åkte på grund av på honom. Det är nice. Gratulerar. Tack så mycket. Så. Jag bara place i mitt place, va? Ja. Ja, det är ju en övernattningslägenhet. Alltså, hur kan jag 70% på grund av att jag inte. Jag ska ju inte bo där, jag ska bara sova. På när du glömde handla, jag har spelat fel istället. Nej, det är... Hon skrattar det för ska att jag inte bo i den? Alltså, jag behöver ju inte göra det. Jag ska pimpla typ lite betor och sånt. Så det är klart. Så typ, de ska du pimpla? Julbeta, rödbeta, morot och gurka med lite kalottenlök i. Oh. Pimpla öl. Det är en jävla lunchlåda, kanske man får äta den innan jobbet. Ja, om ni vill ha... Nu, jag väntar på att jag ska börja jobba, så om ni är sugna så är det bara släng mig en hunka som fixar käk. Okej, fixa nu, jag kommer. Ja. Kör du... kör du lag, Jeppe? Ja. Nej. Det sa ju Ludde. Nej. Att du är sugen på. Nej. Jag måste ringa på lag. Jag kör solo och får en kock. Jag fan ska vara polare, varför går vi inte bara till buss? Månader sedan jag körde då. Det är kul med... Det kommer ju en ny playmode som har skit, det var därför jag provade det. Det var så typ Noxus Blitz, fick du säga någon? Nej. Typ... Arkoxidra, det är bara kaos. Man fick alla gamla, vet, legacy items, typ First of Nature, allt det där kom tillbaka. Så var det typ en lite mindre match med två lanes. Man var två i djungeln var man, och så var man två på en lane, och sen var man en på en. Och sen typ, var det typ såhär döda Poppy, poppade 30 000 HP, så kom ut en bot typ, så dödade henne, så fick du typ att du kunde åka med en kanon ifrån spawn ut till Battlefield typ, det var helt sjukt var det. Så jävla roligt. Det är bra att komma på nya grejer idag. Men den försvann efter typ en vecka, det var så. Ja, det var svinkul var det. Typ, så det syns med folk som gjorde, typ, du blev on fire typ om du fick en killing spree, så då gjorde du 50% med den. Jag tog med den. Har du hört TV?